Vi ska åka nu med Gabriella från Helsingfors till Tallinn med övernattning. Jag ersätter Viking Express. Vi börjar med att checka in. Du har checkat in och det är dags att kliva ombord på fartyget. Bästa passagerare. Fartygets befälhavare med besättning önskar er välkomna ombord på Viking Lines MS Gabriella. MS Gabriellas hela besättning önskar er en angenäm sjöresa. Du har stigit ombord och det är dags att kolla in hytten som är på däck 6. Då kollar vi in hytten. Och jag har en dubbelsäng. Och en våningssäng. Ja, det är en hytt för hela familjen. Vilken säng ska jag välja? Kommentera. I sängen så hittar jag dubbla kuddar, filt och lakan. Och handdukarna. Och bredvid sängen finns ett litet sängbord och sänglampa. Och så finns eluttag och USB-uttag och USB-C. Våningssängarna är lite enklare. Här finns bara en kudde. Men jag har sänglampa, men inget sängbord. Och för att kunna använda våningssängen så behövs också en trappa. I hytten finns också ett skrivbord. Och för skrivbordet finns en spegel. Här finns också hytttelefon, eluttag, USB-uttag och USB-C-uttag. Och här under finns också en pall och papperskorg. I hytten finns också en fåtölj och så hittar jag en tv-apparat och galgar och en hatthylla. I hytten finns också en termometer om det är för varmt eller för kallt. Och så kollar vi in toaletten. En ganska enkel toalett. Här finns pappersmuggar, handfat, spegel, tvål, toalett, papperskorg och en dusch med duschdraperi. Och ska jag raka mig finns ett eluttag. Min kraft. Jag blev förblindad av allt skönt min framtid skulle se. Då har vi kollat in hytten och nu lämnar vi Helsingfors och åker till Tallinn. Och det är dags för buffé.
Då äter buffé och dags besöka taxfree. Va? Är det inte skattefritt? Men vi kan väl handla ändå. Ja, då har jag varit på taxfree. Eller taxfree, det var ju skatt på det här. Men jag hittade lite dubbla. Lite finsk choklad. Men det blev också lite schweizisk. Ja, man måste ju lyxa till det. 90% kakao. Från Lind. Men då vi åker från Finland, då måste du också ha lite sisu. Ja, annars är man ju inte en finne. Men nu är det så att vi närmar oss Tallinn. Bästa passagerare, vi anländer till Tallinn om cirka 30 minuter. Landstigningen kommer att ske via däck nummer 7. Vi ber alla bilpassagerare att uppsöka sina fordon på bildäck. Vi hoppas att resan har varit angenäm och vi tackar er för att ni valde Viking Line och önskar er välkomna åter. Och när han kommer till Tallinn, vissa kliver av, men jag stannar kvar
och övernattar ombord. Och då är det dags att besöka Club Mal. Idag med Jarkko Niska Trio. En stor bit tång la sig som frisyr på hans huvud. Havsmusslan släppte taget och försvann ner i vattnet. Ja, och efter dansen i Club Mal är dags att lägga sig. Då vi ses igen, då är vi kvar i Tallinn och vi åker då till Helsingfors. Men nu säger jag godnatt. God morgon! Jag är kvar i Tallinn. Vissa kliver på, vissa kliver av. Men jag stannar kvar och åker till Helsingfors. Och det är dags för frukost!
Nu är det frukost och nu ska vi se vad mer finns att göra på fartyget. Ombord finns förvaringsboxar och bagagerum. Vill du spela spel? Då besöker du Game Room. Och då ska du ha en sån här. För alla barn så finns äventyrskojan. Och har du tur, ja, då kommer Ville Viking. Ombord kan du också spela PlayStation. Har du tråkigt? Då kan du läsa böcker. Ombord så kan du också ladda din mobil. Behöver du vinna pengar till taxfree? Besök kasinot. Olof 65, O 65. Berta 10, Bertil 10, Virten, Gideon 53, Gustav 53, G53. Ombord finns ett bildäck. Gillar du inte buffén? Då finns andra restauranger som Bistrotek. Vill du fika? Finns Coffee and Joy. Gillar du inte taxfree? Då finns Kids Shop.
Då är det dags att ta en drink på Uppstedts pub. Och är det barn, då ska du ha en sån här. För då får du fria drinkar. Glöm inte heller njut av soldäck. Snötäcket smälter undan, knopparna börjar gro. Det är våren som får oss att känna det som vi nästan har glömt. Så räck med din hand och låt oss försöka. Vi kan och vi vill, så låt oss ta en chans. För vi kan segla ut på öppna vatten, vi kan färdas genom tid och rum. Våra drömmar kan bli... Bästa passagerare, vi anländer till Helsingfors om cirka 30 minuter. Landstigningen kommer att ske via däck nummer 7 och 5. Vi ber alla bilpassagerare att uppsöka sina fordon på bildäck. Vi hoppas att resan har varit angenäm. Vi tackar er för att ni valde Viking Line och önskar er välkomna åter. Och nu ankommer vi till Helsingfors. Och är dags att kliva av. Missa inte heller filmen. Du åker med Viking Express till Tallinn. Nearly 20 years ago, I heard a thing called rock and roll. Vi hoppas att er Tallinnkryssning har varit angenäm. Tack för att ni valde Viking Line och vi önskar er välkomna åter. Och jag hoppas att du gillade kryssningen med Gabriella. Ge filmen tummen upp och prenumerera om du inte gör det. Klicka klockan. Gillar du den här filmen så också du åker med Finlandia. Det här är Alexander Williamson på YouTube.